Fukthalt i ved. Hur mäter man det egentligen? Och vad är det för fukthalt i veden när den är nyklyvd och när den har legat ett år? Det tänkte jag att jag skulle försöka ta reda på i den här filmen. Vi har fällt lite ut med en väg som går ner till sjön. Och Då har vi fällt de träden som står där oavsett vad det var för träslag. Och Vi har alltså fällt både torrgran och vi har fällt al och björk och någon bok också. Och då tyckte jag att det kunde vara lite intressant att se vad är det är för fukthalt i de här olika träden. Anledningen till att jag började fundera på det här det var att jag snubblade över en tråd där det diskuterades vad det skulle vara för fukthalt i veden. Dels när man eldar den och även om man vill ta hem ifrån skogen nu och elda. Det det var frågan om då var ju att man skulle ta hem torrgranar till exempel. Och om det då var värt att ta hem, att man just tog hem sådana träd som var tillräckligt torra för att elda på en gång. Och där var det någon som hävdade att det funkar att ta hem björk och elda det på en gång också. Även om det blir lite sämre effekt. Och de siffrorna man pratade om då var att fukthalt när man eldade som ved ska vara under 20 procent. Sen är det ju bättre såklart om det är ännu lägre. Men det här 20 procent nämndes av många som en gräns för när det funkar att elda ved. Den här mätaren som jag har här, den köpte vi in egentligen för att kunna mäta fukthalten i sågade bräder som vi då har sågat på vårt bandsågverk. Men det funkar ju att använda den för att mäta på ved också. Den går att mäta både med pinnar som man då sticker in i veden eller träet. Och sen så kan man även sätta på en liten hetta på den. Och mäta utan pinnar. Men då säger instruktionen att då är det jämförelser som man ska göra. Man ska alltså jämföra en torr bräda med en som är nysågad. Och använda de värdena. Och det är väl helt enkelt för att den inte får en så exakt mätning då. Jag har aldrig använt den här mätaren tidigare. Så det första var ju att försöka begripa sig på hur ska man egentligen använda en sån här? Och Det jag grundade på först var ju, ska jag mäta så här? Eller ska jag mäta här på sidan? Och det var ju inte ett självklart svar. När man sökte runt lite på nätet och Youtube och ChatGPT och så, så fick man lite motstridande uppgifter. Men det verkade som att det som, de, det som var mest tillförlitligt är att man ska mäta på sidan så här. Och då helst då i samma årsring. Att man då får bäst mätresultat. Den här mätaren har även en app så att man kan föra över data. Och du kan få många mätpunkter och sen får du det då i en CSV-fil. Som du kan behandla om du kanske vill ta något medelvärde på mätpunkterna eller så. Men det funkar ju också bara att läsa direkt på displayen här. Och på displayen så har vi lite olika information. Det finns en liten symbol som visar om det är så att det är stockar jag mäter på, eller ved. Eller om det är byggmaterial som jag mäter på. Och Där har jag då den inställd på ved eller trä. Och sen kommer den då visa vad det är för fukthalt, om det anses vara lågt eller medel eller högt utefter att den är inställd på trä eller byggmaterial. Sen är det bara att hålla så här då. Så. Och sen läsa av. Den här vedbiten som jag har här nu, den visar ungefär 8 procent. Och det är då en björkvedsbit från förra året som har legat här i pannrummet sedan dess. Sen tog jag då en björkvedsbit som är helt nyklyvd och nyfälld. Vi fällde den alltså nere vid sjön. Och sen har vi klyft den precis nu. Och kollar man då och mäter på denna. Så visar denna ungefär 28. Jag tar och kollar, kollar lite i olika ändar här också. Ja, den visar, den visar 28 procent. 27 hade vi där i änden. Kan det ju, är kan det ju så att den har legat eh, ja, vi har 28 här, vi har 27 i änden. Eh, den har ju legat i någon vecka eh, fälld eh, och sen är den klyvd. Så det kan ju hända att den änden var just den som var i änden på stocken. Då. Sen hade vi en hel del al som vi fällde då. Eh, och kan ni se här att den här är lite rödare. Och då är ju frågan, skiljer det då vad det blir för fuktighet på en al? Eh, inte något vidare. Den visar också ungefär 28. Den visar ju här då tre eh, vattendroppar, visar den på den här. Vilket betyder att den är fuktig och det är då den piper också. Den piper lite mer enerverande eh, ju fuktigare den är. Om jag tar och mäter lite längre ut mot barken så får jag 27. Och lite mer in mot kärnan så får jag 28. Så det är ju ungefär samma som med, med björken. Sen tog vi ju även då och fällde en torrgran. Det här är ju en ganska så klen gran. Och sen är den då klyvd. Och då är ju frågan den, vad är detta för... Vad har vi för fukthalt i den? Den visar 22 här. vi ser här. Där var den inte fuktig alls, tyckte den. Där. Ja, 22 procent. är vad den visar. Så klart torrare än, äh, än björken och alen. Men äh, jag trodde egentligen att det skulle vara ännu högre fukthalt i, äh, i alen och björken när den är helt äh, nyfälld. För säger man då att man ska ner till bara under 20 för att kunna elda och få någonting ut av det. Så känns det inte som att det är superlångt kvar för även för björken och alen. Det jag tänkte göra nu, det den här är då den blöta björken. Om man tar och lägger den bara här nu på en hylla i pannrummet. Ganska luftigt. Och så har vi ju och ha lite cirkulation på luften här inne i pannrummet. Hur lång tid tar det för den att torka så att det går att elda med den? Nu har jag en hel del sådana här bitar för ska man få riktigt bra mätvärden så tänker jag att då ska man ju egentligen klyva den på mitten när man mäter nästa gång. För att se så att det inte bara är ytan som har torkat. Så det får vi ha en liten uppföljande film på. Och då så vore det ju bra om man tog och sparade i, de här, i den här dataloggen tänker jag. Så nu ska jag testa att koppla upp mig mot telefonen och den här appen och se om det kan funka. Då. Den här mätaren den heter då x och beteckningen är MO55. W heter också. Jag vet inte om det betyder att det, eller att det står för Wood kanske. Skulle man kunna tänka sig. Men nu spekulerar jag. Den appen hette Xview X W Series. När man startar upp appen så visar den bara en sån här blå skärm. Och för att då kunna koppla upp sig mot den här enheten så får man trycka på en knapp här som eh, visar eh, som en mobiltelefon ungefär eller en, med, en enhet med en antenn. Så håller man inne den länge och då får man samma antennsymbol på skärmen här. Och sen måste jag trycka på sökfunktionen i appen. då. Och då dyker den väldigt snabbt upp den enheten som jag har här. Och när jag väl är uppkopplad så här, då finns det här nere så finns det filer och det finns att man kan komma till hemsidan för X-Tech och så lite inställningar. Kan eh, kan vi se här, inställningarna jag har just nu. Eh, jag har inga larm. Man kan sätta höjd, alltså över och under nivå på när den ska larma. Om det blir väldigt låg nivå på mätningarna eller väldigt hög nivå på mätningarna. Man kan slå igång ett larm för om man tappar kontakten mellan de här två enheterna. Och man kan slå på att man vill spara till datalogger eller inte. Och sen kan man säga vad man vill ha för sample rate, local sample rate. Så det är väl hur ofta den tar mättal då. En minut känns ju lite långt tycker jag så att jag tror jag sänker den där till fem sekunder kanske. Eh, sen finns det en tabb för filer. Här kan man då se de filerna som jag sparade. Eh, när jag gjorde mätningarna för en liten stund sedan. Eh, och de filerna kan man sen då eh, ladda upp och eh, spara. Det datat som man eh, får ut ifrån den. Det är datumet och tiden när man har gjort mätningen. Det är vad det är för fukthalt i procent. Och vad man har haft den inställd på för läge. Och de här olika lägena det är ju som jag sa ved eller byggnadsmaterial. Men sen är det även om man har pinnarna här då, pin mode. Eller om man har pinless mode. Så att man inte använder sig av pinnar som man sticker in då. Och sen idet på själva den här. Nu har vi ju bara en, så, att det, så det spelar ju ingen större roll. Man kan även få ut ifall det har blivit något alarm när man har gjort mätningen. Då får vi se sen vad vi kan göra med den här datan ifrån fuktmätaren. För jag tänkte ju följa det här och några vedträn till ifrån den nyklivna björken och se hur många veckor eller månader tar det att få ner fukthalten till en rimlig nivå för att elda. För den här björken tänkte vi inte i första hand elda i vår vedpanna. Utan den här är kapad för att passa i bastutältet som Christian har. Så det gäller att vi får ner fukthalten så att han kan få upp temperaturen rejält i sin bastu. Vi lägger den här på hyllan. Sätter igång så att vi har luftcirkulation här inne i pannrummet. Och sen så återkommer jag och mäter med lite jämna mellanrum och sparar ner datat. Så får vi se hur lång tid det kan ta. Du kan ju gissa lite här nere i kommentarerna vad du tror. Man brukar ju säga att det ska ta ett år för att veden ska bli bra, riktigt bra för att elda. Och Har du själv lite erfarenhet av fuktmätning så vore det också kul att få höra det. Framförallt vad brukar det vara för fukthalt? Jag tänker att om vi tar och fäller träd lite längre fram i vår, när saven börjar stiga, då kan det också bli spännande att se vad det är för fukthalt i de träden jämfört med de här. Och är du lite mer intresserad av vedhanteringen här i Sundhult så har vi en film där Christian resonerar lite kring hur mycket ved som det kan gå åt under en säsong. Titta på den så säger jag hej hej från Sundhult.